Välkommen till Cooler Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska dricka en ful öl. Eller är det verkligen en ful öl? Jag vet inte, den kostar ju 15,90 så det är inte riktigt ful öl. Men den är Spendrups bryggd. Och Spendrups, det är väl, de brygger väl bara ful öl, eller? Alltså de brygger ju läsk och sånt också. Men de brygger en hel del ful öl. Men det här, är det en ful öl? Vi tar reda på det. Det är 4,5%. 33 centiliters flaska och den heter Melleruds utmärkta pilsner. Det finns också Melleruds paradpilsner som jag har druckit en gång i tiden. Jag har inte gjort review på den, men den är jävligt god. Den är på 6%. Den här är på 4,5%. Står lite text här bak. Pausa. Så får ni se och läsa. Jag kan läsa. Du håller i en pånyttfödd Melleruds med anor från 1904. Brygg på korn, malt och klassiska humlesorter. Passar den utmärkt i svensk mathantverk. En anormisk pilsner som smakar just som en pilsner ska smaka. Får vi väl se hur den här smakar då. Melleruds. Jag gillar ju pilsner. Får vi se vad det här är för typ av pilsner. Glas, Heineken. Häller vi upp. Jävligt fin. Den ser fin ut. Eller hur? Voilà. Utmärkt. Snygg. Mycket bubblor. Ska ta och screenshotta den här. Så foto. Då är vi tillbaka. Med Melleruds trevliga fina pilsner. Fina bubblor. Ser helt klar ut i färgen. Men den ser ju ut som en god jävla dryck. Eller hur, älskling? Ja, den ser jätteläskande ut. Den ser läskande ut. Jättegod. Och de här ska ju drickas iskalla enligt mig. Nu är inte den här superiskall. Den är ekologisk dessutom. Den är ju inte superiskall, men den är kall. Tycker du vi tar och doftar? Okej, okay, väldigt mycket malt. Den här doftar mer fulöl än... Den här doftar mest ful öl hittills. Maltigt, men ändå lite citrustoner med lite honung. Och lite halm. Vi dyker in. Skål. Det är ju gott. Den hade lite metallisk ton, lite grann, lite så här Spendrups Pripsblå ton. Ni vet vilken ton jag menar. Den här Pripsblå bäskan. Den känns lite metallisk så där. Ja, den är väl medelbäsk skulle jag vilja säga. Rostad, trevlig vit malt. Lite honungskaraktär. Alltså den här är maltig dryck, men lite rost. Den är ändå bra rostad bäska i alla fall. Rostheten är bra. Man har rostat malten bra. Men den är ju lite så här Pripsblå metallisk då. Den smakar ju lite som en... Ja, men en tysk pilsner. Det gör den. En tysk pilsner med kanske möjligtvis lite mindre sötma. Men jäklar vad den där bäskan kom fram. Jag tycker den är helt okej. Den är god. Den är trevlig. Men den har lite så här B-karaktär över det hela. Jag trodde faktiskt jag skulle tycka bättre om den här. Men den är fortfarande såklart god. Men... Det är väl ingenting jag kan rekommendera, men den kostar ju 15,90. Ja, nej, men då hade jag hellre rekommenderat den där Bumblebee 17 som jag blev rekommenderad från en av mina tittare en gång i tiden. Och den gav jag en 4. Och den kostar nog lite billigare än den här. Det är faktiskt en utmärkt pilsner måste jag säga. Den här är ju inte riktigt en utmärkt pilsner kanske.
Den känns lite beig, men den är fortfarande god. Det är inga konstigheter. Jävligt törstsläckande. Crisp. Men ändå lite tyngre i malten. Crisp men ändå lite tyngre i malten. Jag kan verkligen tänka mig att det här passar perfekt i maten. Inga konstigheter. Nej men vi kör på det. Jag landar väl på, vad har den fått i betyg? 3,19 eller någonting. En 3 kanske den har fått. Jag ligger väl där någonstans. En godkänd plus möjligtvis. Så att ja, men jag ger den 2,75 så att den får godkänd plus. Way. Jag tror att Melleruds paradpilsen är godare. Den har mer smak. Men de här är ju väldigt lättdruckna. Jag dricker ju hellre en sån här än en riktigt ful öl. En riktigt ful öl kan jag tänka mig att den här pripsblå metalliska sjövattens ölen är hemsk. Men jag har inte vågat gå ner så långt till de där riktigt fula ölen. Utan jag vill hitta bra fula öl. Så har ni något exempel på bra ful öl, så här ful öl som ni tycker är goda, så säg till. Jag har druckit en Anderssons en gång i tiden. Den finns på min kanal. Jag drack Anderssons i flaska. Den var vidrig, vedervärdig. Den här är ju inte där. Den här är ju självklart drickbar. Så ja, det var allt för mig. Vi ses. Ha det bra. Skål.